Vid vaskulär demens, eller blodkärlsdemens som det också heter, så är det just blodkärlen som har en avgörande roll för hur sjukdomen utvecklas. Vaskulär demens står för mellan 20-30% av alla demensfall. Och det är inte ovanligt med så kallad blanddemens, det vill säga att man har både vaskulär och en Alzheimer-demens. Som namnet vaskulär antyder så orsakas en vaskulär demens av en störd blodtillförsel till hjärnan, vanligtvis på grund av en blodpropp eller en hjärnblödning. Det är också ganska vanligt att man delar in sjukdomen i om det är stora eller små blodkärl som har drabbats. Vilka symptom som den drabbade får, ja, det beror ju på vilka områden i hjärnan som har utsatts för dålig blodcirkulation. Och med tanke på det så tänkte jag gå igenom de lober som hjärnan delas in i. I frontalloben, eller pannloben, så sätter vi igång planering av framtiden och även vår omdömesförmåga, koncentrationsförmåga och personlighet sitter här. I gässloben, eller parietalloben, löser vi bland annat logiska problem och tar in sinnesinformation från våra sinnen. Här har vi också vår förmåga till spatialt tänkande, vilket kortfattat innebär förmåga att ta till oss information via synen. I nackloben, occipitalloben, bearbetas och omvandlas våra synintryck som också är kopplade till vårt minne. Och tinningloben, eller temporalloben, processar bland annat ljud och språk och står i nära anslutning till hippocampus som är viktig för vår minnesinlärning. Det är vanligt att hjärnan beskrivs i den här indelningen, men loberna arbetar ju såklart inte helt isolerat ifrån varandra utan deras funktioner överlappar. Nu vet jag inte hur det är med din hjärna, men min gör det i alla fall. Någonting som utmärker vaskulär demens är att symptomen ofta, men inte alltid, uppkommer ganska plötsligt. Det kan sedan vara lugnt, stabilt och oförändrat under en viss tid, för att sedan uppkomma en förändring igen. Några symptom vid vaskulär demens är nedsatt initiativförmåga, svårigheter att planera och personlighetsförändringar. Precis som vid andra demenssjukdomar så får man en försämrad tanke- och minnesförmåga och svårigheter att orientera sig i tid, rum och person. Och på tal om minne så finns det minnesregel med 4 A. Anomi betyder, ordglömska. Vid afasi har man svårt att forma sina tankar i ord. Vid agnosi har man svårt att känna igen föremål och tolka synintryck. Vid apraxi har man svårt att utföra viljemässiga rörelser trots att man har förmåga att röra sig. Om man får skador i de djupa delarna i hjärnan så får man långsamma rörelser, nedsatt planeringsförmåga och inte sällan lider man av depression. Behandlingen vid vaskulär demens handlar framförallt om att förebygga ytterligare skador. Genom att undvika högt blodtryck, diabetes, hjärtsjukdom, framförallt förmaksflimmer, högt kolesterol, rökning och alkohol. Demens beskrivs ofta som en anhörig sjukdom. Framförallt en bit in i förloppet så blir det väldigt svårt för alla runt omkring. Det här är en svår situation för alla inblandade. Att ge god omvårdnad till en demenssjuk person kan vara ganska utmanande. Runt en demenssjuk person så finns det ofta ett helt team av till exempel undersköterska, sjuksköterska, läkare, fysioterapeut, arbetsterapeut med flera. Det är svårt att sammanfatta en sån här sjukdom i en kort video, men jag hoppas att den gav dig något. Vill du bibehålla dina kognitiva förmågor? Ja, klicka då på gilla och prenumerera.